riktar sig till patienter med besvär från framförallt, säger jag, höft och knä. Och det kommer jag till lite senare, varför just det var höft och knä kan man tycka att man kan faktiskt få applås som ni vet i alla led. Att jag har skrivit hand inom parentes, det är att själva BOA-registret, som jag kommer visa sen, de här formulären som man fyller i, riktar sig enbart till de som har höft och knä. Höft eller och knä. På många enheter så har man även arbetsterapeuter som jobbar lite mer riktat mot handbesvär. Och så på vårt ställe också där jag jobbar. Så därför har vi även mycket handpatienter. Jag har jobbat ganska många år på artroskola. Vi började med vår artroskola 1994. Och jag pratade precis med kärsten här. Hon gick inte den första artroskolan, men det var inte långt ifrån. Och anledningen att vi startade artroskola, det var att vi såg att det här var en stor patientgrupp inom primärvården som jag jobbar inom. Och när vi satt alla själva då för vår lilla kammare och behandlade den här patientgruppen. Och så tyckte vi att man har så positiva fördelar med att ha en gruppverksamhet. Så att vi började att prova oss fram och ja, därför hamnade vi sedan också med i det här BOA-projektet. BOAs mål, som sagt, har alla patienter med artros ska få samma information och behandling. Och att behandling ska följa bästa evidens som Leif precis pratade om. Men vad tycker jag som sjukgymnast är fördelen med detta sättet att jobba nu? Jo, det är ju det här att patienten, vi kan säga det. Du kan gå och BOA artrosskola i Umeå och vi säger samma sak. Vi har ungefär samma upplägg. Vi kan också, som första yrkesgrupp när det gäller rehabilitering, alltså som sjukgymnast, så kan jag säga att nu kan jag följa vad jag gör. Jag utvärderar mitt arbete via det här nationella kvalitetsregistret som vi nu är med i. Och det är nytt. Läkarna har en massa olika register som de håller på med. Inte negativt alls med det, men för sjukgymnasterna, det är så att de inte haft någonting tidigare. Och här är det ju jättepositivt, för här kan vi hitta kvalitetssaker som vi kan utveckla vår verksamhet. En lite annorlunda bild bara än den, Leif. Men den här bilden visar vi för alla som är med i artroskolan. Och det är just det här med den här grundbehandlingen som vi vill att alla ska gå igenom. Oavsett var man sen hamnar. Om man nu skulle hamna på toppen så att säga, för jag menar att man är i behov av en protes. Och det är också ganska noga med att säga att det är inte så att bara för att man har gått igenom allt det här, man har varit noga, man har tränat och man har hållit efter sin vikt och man har fått gått av artrosskola och så vidare. Det är inte så att man är misslyckad, att man har gjort något fel och så, men för vissa behöver den här operationen. Säg att vi av artrosskola inte pratar sådär jättemycket om själva operationsteknik och så vidare, det är en helt annan sak, för att det ligger mer på ortopedernas sida. Att sjukgymnasten, nu gör jag lite reklam för sjukgymnasten, men sjukgymnasten är faktiskt en underutnyttjad resurs. Och lite grann kan man se de här siffrorna här, utan att vi ska prata för mycket siffror, att det är ytterst få av patienterna som har då klienter som har träffat en sjukgymnast. Och likadant här, en annan siffra här som också visar på med patienten med höft och knäsna, man kan ha träffat en sjukgymnast. Och det är ju klart att som sjukgymnast, och när vi vet den forskningen som Leif var inne på det här med vikten av att träna, att röra sig och så vidare när det gäller artros, så det är klart att jag som sjukgymnast, då blir man rätt så skrämd när man ser de här siffrorna. Nu var det några år sedan och vi hoppas ju såklart att med information även mot kollegor ute i sjukvården att den här siffran är högre idag. En kollega, en sjukgymnastkollega på ortopeden, gjorde en liten egen undersökning kan man säga, där hon frågade patienterna som skulle, så stod
alltså på väntelista och skulle då operera sin höft eller sitt knä med plastik. Då var det inte så många, det var 50% som hade träffat en sjukgymnast tidigare och 20% som hade jobbat plötsligt. Vilka får då gå i artroskola? Det låter ganska hårt. Men lite grann för att man ska få ut så mycket som möjligt av artroskola så finns det vissa kriterier. När vi startade artroskolan så hade vi inget remisstvång. Det har vi inte nu heller. Men vi var ganska otydliga med vem passar den här sortens undervisning och så vidare. Det visade sig att vi fick ganska många olika diagnoser. Det vill säga vi fick fibromyalgi-patienter, vi fick patienter med kanske övervägande besvär i form av sin reumatoid artrit och så vidare. Och då blev det svårt att hålla en homogen grupp och en undervisning. Så då införde vi remisstvång, det vill säga att man får skicka in sin förfrågan och beskriva sina symptom. Det kan man göra själv också, men man kan få det från en sjukgymnast eller något. Men Boa har lite grann skrivit ner de här man kallar inklusionskriterierna och exklusionskriterierna. Och det är ingenting heller, utan vi pratar om att inklusionskriterierna är de som har besvär från höft eller knä att de söker sjukvård. Och patienter då som bedöms har nytta av artroskola. Några mål som vi tar upp med patienterna vi träffar dem i artroskolan, det är ju det här, vad är det vi vill med de här teoritillfällena som jag kommer att beskriva lite mer senare. Det är ju att vi vill ju att alla som sitter framför som vi träffar, att man ska få en ökad förståelse för den sjukdomen som man har. Öka och bibehålla den fysiska aktivitetsnivån, pratar vi också mycket om. Och hjälp till själv. Vi vill försöka få det här med jag har ju faktiskt själv ansvar för min sjukdom. Jag kan absolut behöva hjälp och ska ta hjälp när det behövs. Men det är ganska bra att få kanske lite verktyg att nu sitter jag här fredagkväll och har lite mer ont. Och jag har ingen sjukgymnast eller läkare som är ledig på helgen. Så lite grann det här hjälp till självhjälp. Att kunna försöka så mycket som möjligt själv. Så här är artroskolan uppbyggd. Och det säger att det är många bilar. Men man kan säga så här att det står av tre stycken teoritillfällen. Därefter så står det så här patientens val. Ja, det är ju här också såklart. Man vet ju själv om man vill gå artroskolan eller inte. Men man kan säga så här, en turgång är att när vi får in en remiss eller en förfrågan att jag önskar att gå i artroskola så kallas patienten för individuellt besök och som sjukgymnast. Därefter har man då de här tre grupptillfällena. Och för vår del då, på Avens Rehab, det ser lite olika ut som sagt, men för vår del så på tillfället så pratar vi om det här med anatomin, fysiologi, vad händer i leden, det som led precis har pratat om. Vi har även ett tillfälle där vi pratar kanske lite grann mer om handen, det är en arbetsrapport som håller i leden tillfället. Pratar om ergonomi. Aktivitetsbalans är ett ganska populärt ord idag. Hur lägger jag upp min vardag? Och så vidare. Och sista tillfället, då har vi Roland som är Kerstin. Men det finns olika personer från Reumatikerförbundet som har fått en utbildning. Och de är då artrosinformatörer. Så kommer de, och det är otroligt uppskattat av patienterna. Då är inte vi där. Vi säger hej och sen så går vi. För att var Kerstin som kom från vår del som sa att nej, det blir inte bra när ni sitter med och lyssnar. Vi sätter med och lyssnar för vi tycker det är så intressant. Men där pratar Kerstin om sina erfarenheter att
vara patient och vara, bland annat att gå till artroskolan också såklart. Men, och därför patienterna då också berättar lite grann mer om sina besvär och sina bekymmer. Så det är ett otroligt populärt tillfälle också. Efter de här teoritillfällena så kan patienten komma tillbaka till mig om de vill. Och då går jag igenom ett individuellt träningsprogram. Och vi har valt att göra övningar. Det är så här, det finns ju inga... Det är inte så att vi kan säga att de här fem övningarna, de är perfekta, de ska alla göra. Utan det är ju som såklart individuellt. Vilka övningar passar till vilken patient? Därför tycker vi det är så positivt att man träffar patienten själv, att man kan gå igenom de här övningarna och se, passar detta där igenom. Och de här övningarna, det ska inte vara så att man ska känna sig tvingad eller vara tvungen att behöva gå på ett gym. Det är inte så att vi ska göra en massa övningar som man ska sitta i maskiner. Och den enkla anledningen att det är många som inte går på gym, som inte absolut vill sätta sin fot på ett gym. Och då vill vi lite grann visa på att de här övningarna som vi vill hjälpa till med, ska man kunna göra vad som helst. Givetvis går man på gym och är van vid gympa, ja, men då pratar man om den sortens träning och försöker hjälpa den patienten att ja, men, du kanske du kan lägga till den här övningen och så vidare. Men jag kommer med dig på träning senare. När man har gått igenom det här träningsprogrammet så kan patienten själv göra ett nytt val. Gå hem och träna det här programmet eller så kan de komma till oss och träna sitt program två gånger i veckan under 6 veckor. Fördelen med det är att där får man hjälp, där är en sjukgymnast som stöttar och som kan lite grann korrigera övningarna efterhand, för det brukar man oftast behöva göra. Oavsett om man väljer att ha den här träningsgenomgången och träna i grupp och så vidare, så kommer man att kalla patienten efter 3 månader för en uppföljning. Och slutligen har man en enkätuppföljning som jag ska prata om sen. Utvärderingen, när jag får inne på den, är till 5. Det består egentligen av, ska jag visa här. Jag brukar säga att det ser alldeles så dyrt ut när man lämnar fram det att patienten ska fylla i, så blir de helt var ska vi börja? Men det går ganska fort. Hur många har fyllt i så här? Några tappar, ja. Det tog inte så lång tid, va? Nej, ledande fråga. Men det är det här som vi sen då kan utvärdera vår verksamhet. För det är samma formulär, ungefär inte samma, men en liknande fråga som man sen då ställer i uppföljningen efter 3 månader. Men som sagt var, första gången, det är inte så att vi träffar patienten första tillfället att bara för att fylla i ett formulär och sen säger man hej då. Utan man har ju ett vanligt sjukgymnastbesök där jag tar upp historiken och gör en undersökning så jag bildar mig en uppfattning om den här patientens besvär. Och sen kallas patienten till de här teoritillfällena. Man brukar vara ungefär 10-12 personer i grupp. Någon har vi varit lite fler, men absolut inte fler än 12. För den anledningen att man vill ha den här gruppdynamiken som man pratar mycket om. Att kunna få igång diskussioner och så vidare som är så viktigt. Och de här teoritillfällena tar ungefär 2 timmar varje gång. Och sen bara kort här att vi har den här träningsgenomgången och sen gruppträningen som jag pratar om och det här med uppföljningen. Dags att byta. Nej, det blir helt fel. Vi ska inte byta, men vi ska snart göra en bensträckare. Och nu ska vi få vara lite praktiska. Nu kommer den här hurtfriska sjukgymnastiken in. Men jag lovar att det ska inte vara så allvarligt. Vill du komma in där nu och prata om registret innan jag börjar prata om träning. Är det någon fråga om artroskolan? Nu ska jag inte stå här och göra reklam bara för Abels Rehabs artroskola. Det finns flera artroskolor.
kvinnor i Malmö och i Skåne. Det var bara in på Boas hemsida så såg jag alla de här klipparna. Och då är det så att då klickar man, man kan förstora dem såklart. Och så klickar man i det området där man bor. Och då kommer det fram vilka enheter är som driver artrosskola och som rapporterar till Boa-registret. Tror jag att det här är en här som... Ja, visst. Du fick svar? Ja. Ni har talat om jämlikheten i vården. För bara en vecka sedan kunde vi höra på nyheterna att det skiljer sig oerhört med artrosskolorna inom olika landsting. Har ni några kommentarer till det? Ja, det är en kommentar som jag har, fast jag har säkert läst för andra, men det är där att det är ett stort mörker. Det som Bo också, som inte riktigt kan få framgått här, det är att vi pratar om Boa-registret och vi pratar om artrosskolor för patienter. Men det bedrivs också ett stort och hårt arbete med att utbilda sjukgymnaster och arbetsterapeuter runt om i landet att driva de här artrosskolorna enligt en Boa. Och där jobbas det otroligt mycket. Det ser lite olika ut. Det kan vara vissa landsting som har bestämt sig för att nu ska alla våra offentliga, det är det de kan styra på mig. Nu ska alla våra offentliga enheter utbilda sig att driva artrosskola. Och så köper man in en utbildning. Men det är framförallt Carina Torstensson som har grund på de här utbildningarna och som brukar några av oss som jobbar kliniskt följa med någon dag också. Men det är ett jättestort arbete och det pågår. Men det ser ju olika ut. Jag kan, det är kanske inte försvar, men om man tittar för 2 år sedan så var det stora fläckar som var helt tomma enligt den här Boa-kartan som vi har. Så att vi har faktiskt representanter i varje del av det här landet och det är positivt. Men det kan såklart bli mycket, mycket bättre. Det som slår mig fortfarande när jag håller på skolan, kanske inte riktigt för, men det är att när vi börjar första tillfället att säga att vi började bedriva vår trådskola 1994, då ramlar vissa av stilen. För då menar jag lite grann här, varför har jag inte fått reda på detta tidigare att trådskola finns? Det har inte varit hos oss, kan man någonstans. Och det är där ett otroligt jobb att jag som är offentligt anställd att påverka primärvården, mina kollegor, att påverka primärvårdsläkarna. Det kan man inte tala nog om att man kan göra det. Och att vi ska påverka oss på p-läkarna. Så att vi har ju, det är ett gigantiskt arbete och vi kan aldrig slå oss till ro. Men det kan absolut bli bättre. Ja, jag kommenterar också. Absolut. Det är därför vi är här idag. Och vi kanske inte har sagt det så tydligt, men vi har ju jobbat väldigt mycket uppifrån och ner. Jag har suttit i Socialstyrelsen och har kommit med riktlinjerna och så tror man att riktlinjerna är klara, nu kan man äntligen få koppla av det. Så blir ingenting implementerat och det går långsamt. Jag är rätt kritisk till Region Skåne också, det är inte sämst, va? Men det är inte bäst på banan. Då kan man reagera på det där, man blir aldrig profet i sin egen kyrka. Utan andra kommer ju före, va? Springer ju förbi och det kan man ju tycka är väldigt märkligt. Den främsta expertisen inom artros i det här landet, delvis kan vi faktiskt slå oss för bröstet i världen, finns här nere, just här i Malmö och i Lund. Så det är väldigt konstigt att inte det är bäst i världen på att behandla den här patientkategorin. Men nu råkar det vara så. Så vi har delvis bytt fokus. Va? Vi har breddat oss att från att tänka uppifrån och ner så tänker vi mycket, mycket mer nerifrån och upp idag. Alltså det är ni som sitter här som måste se till att det här blir av. Ni måste hjälpa oss med det, för att om ni inte gör det så får det ta det ännu längre tid. Det måste drivas på från alla som har besvär. Det räcker liksom inte med att det finns riktlinjer, utan det gäller att när man kommer till vården så är man påläst om vad man kan få för möjligheter och vilket stöd man kan få. Då ska man se till att man får det stödet också. Man ska liksom inte ge sig på den punkten. Då måste man vara informerad själv. Och det är därför som vi har försökt att förändra, alltså man tänker på 1177, alltså som det stod på 1177 förut, så blev man ju gråtfärdig. Så ringer man lite och säger, ni kan inte skriva det här, det är uppåt väggarna. Ja, men det visste vi inte, vad ska vi skriva? Ja, men så ska jag se till att det blir rätt. Liksom. Och då kommer riktlinjerna in och hela den här biten. Alltså, och då är det klart att alla som klickar på 1177
människor kommer att vara bättre informerade idag än vad de var igår. Och då kommer det att drivas på. Men det finns någonstans märkliga bromsklossar som man förstår liksom inte riktigt varför det är så trött. Men det, vi känner ju däremot, som du ser den här kurvan, hur många patienter vi har registrerat i artrosskolan. Då kan man inse att det händer saker där ute. Och med den farten, om det dubblar sig antalet patienter som registreras varje år, så blir det, nu börjar det bli svårt liksom, för politikerna och andra att negligera detta och säga så att vad då träning, vad då, det löser ju med protes. Man har liksom inte fattat att det gör vi inte. Vi kan inte liksom operera 300 000 om året med protes. För det, dels är det fel indikation och dels så sväljer inte vården det. Så att, din fråga är relevant, men vi ger inte upp. Och vi vet att göra det. Genom er. Ja. Man kan säga att det är en fråga, hur får man en plats på Röskolan? Bara prata med dig genom diagnos och sjukvården. Hemma i min kopieringsapparat så ligger en bunte med egen remisser. Där gör de inte så stor nytta, men de ligger där, så ja. Därför så har jag med mig, inte därför, men jag hade med mig ändå, lite informationsblad om våra tröskolor. Jag vill som sagt inte ta in det, jag gör reklam för våra tröskolor. Men jag vill ändå påpeka att det finns andra också här i Skåne såklart. Men jag tar fram ett information där vår hemsida står. Där kan man gå in och så kan man klicka i egen remiss där. Det är nästan lättast. Och så skickar man den till oss och sen kallar vi så fort. Vi har ungefär 24 tröskolor per år. Det är ett stort flöde. Jag måste bara kommentera också. Det finns ett litet tekniskt ekonomiskt problem här. Så det generella svaret på den frågan är att man ska gå till sin vårdcentral och så ska man säga att jag vill gå i aktionsskolan. Då dyker det problemet upp att alla vårdcentraler har inte aktionsskolan. Och vad händer när man inte har aktionsskolan? Ja, då blir man tvungen att skicka patienten till aktionsskolan, till en vårdcentral som har aktionsskolan. I princip så är man det. Lagligen tvingad. Men då inträffar det att det kostar nämligen pengar för vårdcentralen att skicka iväg någon patient till en annan artrosskola. Och då är man inte jättebenägen av att följa regelverket att antingen se till att man har artrosskola här, till exempel köpa ett avtal med någon annan vårdcentral om vilken kostnad som det här ska vara. Då finns det en generell kostnad inom Region Skåne för att någon från ens egen vårdcentral som är tillhör den här listade patientkategorin går till någon annan vårdcentral. För det första så riskerar man att patienten listar om sig, då får man mindre inkomst. Eller också patienten kvar, då kommer en räkning från den andra vårdcentralen som är ganska hög. Och då kanske man har sjukgymnasten på sin egen vårdcentral. Då tycker man, okej, jag har inte artrosskolan, men det är fan inte att skicka iväg någon patient och betala pengar. Då får man gå hos oss. Så på lite bakgrund, alltså, vad ställer till de här problemen? Det finns nog en viss medvetenhet om det här, men det finns ingen bra lösning. Men som patient så har man ju rätt att välja den vårdcentral som man vill gå till och man har också rätt att komma till artrosskolan. Vi vet inte. Jag hade problem med knäna, men jag fick ett svar att träskola var obligatoriskt. Okej. Okay. Har du något träläkare och en annan säkare? Ja, det var det. Jag gick träskola med en annan. Det var Borsman. På byggande och sin annan hade det ett fort i Göteborg. Har du blivit opererad? Ja, det är en missuppfattning. Alltså, det är många som tror. Och jag försökte säga det innan ganska tydligt. De som tror att vi står här vid en artrosskola för de här 15% som ska bli opererade för att vi ska sluta operera knän och höfter. Alltså. Det är, ingenting kunde vara mer fel. Det är inte alls emot att man säger att jag är ortoped. Det är klart att vi ska operera de patienter som ska operera. Men det vore bra om så många som möjligt som ska opereras har gått artrosskola. Men det finns inget obligatorium. Ja, men det är alltså att det är en missuppfattning. Jag har påstått att det skulle vara ett sätt att skuldkasta oss, alltså som vi tycker illa. Nej, men förstår du, vi vill inte att man säger så. Det är fel. Ja, jag blev bara bemött. Ja, fick du bra på att säga det, så kan jag få säga att nej, det finns ingenting så. Däremot så önskar vi att alla som har besvär från sina leder ska ges möjlighet att gå i artrosskola innan man besvär.
sjukhuset för att bli opererad, men det är inget obligatorium. Jag bara skulle säga att vi på reumatikerdistriktet som är trosinformatörer, vi märker ju det att så många läkarstationer och så många sjukgymnaster som efterlyser vår hjälp nu på trosskolorna. Så jag tror att det har växt mycket bara det sista året, ända uppifrån Ängelholm och Trelleborg, alltså hela och Borsta, och vi har haft förfrågan från så många ställen vi kan ställa upp. Och det är bevis för att det har blivit utbrett bara den sista tiden. Och det är så med bollen, att det är så att sätta igång den och sen när den rullar så tror jag också att det kommer att gå bättre. Jag var med på ett symposium på ortopedföreningens möte som talade om levnadsvanor. Då diskuterade man bland annat det här med rökfri operation, att man ska vara rökfri i samband med att man blir opererad för att minska riskerna. Och att det är till för patienterna. Det är till för att det ska gå så bra som möjligt. Så vi vet att det här är en enorm riskfaktor i samma operation. Sen kan det vara bra om man gör ett totalt uppehåll. Det är en annan bit. När det här först väcktes, det här förslaget, så då stod sjukvården enig, eller inte ska jag säga, men många i sjukvården sa att det är ett intrång i den personliga integriteten. Det kan vi inte göra. Politikerna sa nej, det kan vi inte kräva av någon, utan alla har samma rätt. Och så kommer vetenskapen, den ena studien efter den andra, som visar att vi genomför någonting som vi vet kan medföra livsfara. Och det är oetiskt av oss, alltså att inte informera om detta i varje fall och ge alla en möjlighet. Precis som här trådskolan, alltså låt oss ge en möjlighet att testa någonting annat istället. Nu är det naturligtvis 180 grader om. Då. Nu är politikerna, nu går de nästan främst för att slåss för att det här ska införas. Då. Och sjukvården har plötsligt insett också kollegor att ja, det är bra. Nu ser man inte som ett integritetsproblem, utan nu har man förstått vad det handlar om. Det handlar liksom om att ge den bästa möjliga vården och de bästa förutsättningarna för bästa vården. Det är precis lite samma sak med artrosskolan. Vad då artrosskolan? Lyfta lite på knäna, vad fan är det för något? Nej. Och sen plötsligt då så händer det någonting att många säger, men jag har gått i artrosskolan, jag tyckte det var bra. Jaha, var det så det var? Och sen blir det svårt att stå emot, va? Och då man hamnar i den lite mera medvinden istället, skulle jag vilja säga. Ja? Ja, ni säger att alltså, alla gör inte det, men det kan man inte svara på det. Ja, men så förklara innan att det är ju det här att när de boar riktar sig till de boar register, riktar sig till de som har öppet knä. Sen är det kom fler eller mer och mer på, det är en viss del i det här produktivtfället när man pratar om handen. Och det är på en del enheter så är det sjukgymnaster som pratar om det också. För våra enheter, för andra enheter också såklart, så har man tillgång till en arbetsterapeut. Och då går de i den biten och för vår del har det utökat lite grann när det gäller handen så att säga. Det finns också möjlighet att få ett individuellt träningsprogram för sina händer. Det finns träningsgrupper, det glömde jag säga, så det är för handen också, inte enbart för de som har höft och knä. Men det som vi har lagt ut, och då, den bilden som jag visade med den här interventionen, hur artroskolorna är upplagd, det är vad man kallar den minimala interventionen. Det är det minsta som ska ingå för att man ska få kalla det en boartroskola. Har jag sen tillgång till, i vårt fall, har vi en dietist som kommer in för det. Det finns någon som jag läste nu som har en apotekare som kommer in och pratar läkemedel. Vi har haft läkare vid något tillfälle, men de tyckte själv att de var överflödiga. Och så vidare. Så det är vad man har för resurser på sin enhet. Så det är bestämt att det ska finnas någon slags minimal intervention. Att det ska finnas en bas som alla ska få. Sen kan man ju lägga till. Man får inte dra bort, men man kan lägga till om man tycker att det behövs. Jag tror att det är sant om jag säger att det var ju svårt, nog svårt att enas om vad som var med höfter och knän. Men när det gäller händer och sjukgymnastik och arbetsterapi så är man ännu mindre överens. Va? Och arbetsterapeuter och sjukgymnasterna ligger ibland i huvudet på varandra, tror jag, lite grann och sådär. Och då har det varit svårare inom ramarna för BOA att enas om vad är bra. Så att säga, behandling för händerna. Är det att sitta i gyttjebad i värme eller är det att göra någonting annat? Eller är det risgryn eller är det si eller är det så? Lite så.
men visst, är det mycket att göra. Vi har mycket jobb kvar. Så det är skälet till att man kan undra hand, det är ju lika vanligt som höfter och knä, och det är mycket besvär därifrån. Liksom, hur kommer det sig att vi inte bryr om dem? Nej, det är inte det att vi inte bryr oss om det. Men det har inte mäktat liksom, att få rättning i leden. Ibland så måste man bestämma, men det har inte gått att bestämma, det har inte gått att enas ordentligt. Och då blir det värre att ta in någonting, och sen så är det en massa frispringare som kör olika koncept, och så blir det ingen ordning i registret. Alltså, det är skälet, det kommer. Primärvården skulle jag vilja säga. Det här är primärvårdsanledningen. När det gäller, och det är som har varit ett problem med artroskolorna lite grann med hela den här biten, att det vi gör nu, det är de här 85% som jag pratar om hela tiden. De har ju aldrig ortopeden velat se. Tidigare, och det kan även inträffa nu också, va, så har ju kommentaren varit: Du kommer alldeles för tidigt. Det här är ingenting som jag kan operera. Du kan inte få någon hjälp av mig. Det är därför som den här 85% biten hör till primärvården. Så därför är det mycket mer primärvårdsproblem. Du kan få kommentera det också, så kan du få komma tillbaka. Men jag tror att frågan var vem är det som forskar? Det är ju ortopederna. Det är inte relaterat. Nej, det är ortopederna. Ja. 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 Att ortopederna inte behöver se så många, då kan man koncentrera
just på de som man behöver se. Och då kan man operera istället för att titta på patienter som inte behöver komma dit. Va? Man kan screena där från skolan. Ungefär en femtedel sen valde att gå vidare till apotek. Och det betyder att till slut så blir det ungefär 20% av dem där uppe. Och då var det en sån som du som ställde frågan som var, så det finns ju en grupp här som absolut inte ska förhindra en operation på. Men som kanske kan ha nytta av artrosskola ändå. Men ändå som behöver opereras. Så de finns här. Men om man då ska tänka rationellt och sjukvårdsekonomiskt så måste man ju fundera över vilket flöde man ska ha. För om man skickar alla de här 368 till mottagningen så kommer det ta en väldigt tid. Och om det är bara 20% av de som skickas in som behöver opereras som man egentligen skulle titta på, så har man ju tittat på 80% och ni märker det blir de där 80% ungefär hela tiden. Lite grann i onödan om man inte har kunnat ta en hand om dem. Det har man kunnat ta hand om dem tidigare. Så det är frågan om då om det är bättre och välja den ena eller andra vägen. Och sen då så hade man följt upp de här efteråt med enkäten, precis som Malin berättade här. Så ungefär hälften av de här håller sig fortfarande 1-3 år efteråt, tycker att det fortfarande är okej. Om man har de här 368 så har de inte dykt upp på operation. Hälften har de inte dykt upp på operation 1-3 år senare. Så det är ganska bra resultat får man säga som talar för att det är värt att vi blir uppmuntrade då. Och sen kan man då fråga sig, ja, hur ska vi veta att det här är bra? Vi måste ju mäta någonting. Och som Malin visade de här blanketterna här, så vi försöker ställa lite frågor för att reda ut om det här är bra eller inte. Och hur ska man då kunna dessutom få reda på av det här registret om riktlinjerna har implementerats? Det finns ju ingen bra omedelbar enkel väg att reda ut om alla patienter som artros har fått Socialstyrelsens riktlinjer sig till godo när man har sökt vård. Men ett sätt är då att se om man har kommit till artrosskola till exempel. För om man inte är, då vet man att man har fått det här, den här informationen. Man kan ju få det på andra sätt. Så vi jobbar då med olika vägar att ur registret försöka kunna identifiera om riktlinjerna faktiskt följs så att det blir bättre år för år. Och alltså, samma sak med de här enkäterna, liksom, är man nöjd överhuvudtaget, tillför någonting? Är det någon kvalitetsförbättring att gå i artrosskola? Vi måste kunna försöka mäta det. Och det här är då ett sätt att försöka mäta det, där vi visar några sådana här siffror. Och ni ser där IP5-index där, om man följer upp så har man ökat det med nästan en tiondel. Det kan ju låta väldigt lite att ett index ökar med en tiondel, men det är då i sådana här sammanhang kraftigt kvalitetshöjande. Så den lilla ökningen, den ökar livskvaliteten i signifikant grad. Och så kan man då fråga hur mycket ont man har. Och då kan man säga att det enda som har varit här är information, och sen är det då i princip sex träningstillfällen. Och det är väldigt få, tror jag, sjukgymnaster som tycker att om man på sex träningstillfällen så kan man kanske inte förvänta sig. Vi brukar säga att man ska träna 3-6 månader. Det är det vetenskapliga studier säger, för att man ska bli smärtsfria. Så det är rätt anmärkningsvärt att man faktiskt har mindre ont bara på att få information och lite råd om träning. Det är många som vill bli opererade, att de minskar. Så det här är möjligen också att det inte är farligt att röra på sig eller att det gör ont. Så. Och sen sådana frågor om man tycker att det är bra eller dåligt. Så det här finns på registret och det följs ständigt upp, och vi följer de här siffrorna där vi tror att vi kan förändra någonting eller förbättra någonting, så gör vi ju det. Och som vi sa då, så finns det en slags minimal intervention som alla ska ge, men så gör det inte alla riktigt likadant. Så det rapporteras också in om man till exempel har hand här på oss, eller om man gör någonting annat, då vet vi det. Då kan ju vi också gå in och titta på siffrorna här sen och säga, titta här, där gör man si och så, och vi kan faktiskt se att det är bättre på alla de ställena som gör så. Det är också man säger att det där tillför ju inte någonting. Det verkar nästan som man blir sämre när man har lagt in det här i artrosskolan. Så kan vi så att säga forma om det här hela tiden för att försöka uppnå så bra resultat som möjligt. Ja, den här lägger jag upp igen då bara för er som inte får den här bekymren som skulle vilja gå. Då är det inte bara jag som pratar, jag kommer bara av en minimal del här, utan det är alla nere i Skåne här som kommer att prata. Men, ni som inte har det här med, det är ganska lätt. Antingen kan man skriva forskningsdag på Google bara. Och så kan man
den skulle också läggas ut på hemsidan. Okej, jag ska prata lite grann vidare här nu om träning och olika strategier. Rent allmänt. Lite av de här sakerna, mycket av de här sakerna tar vi upp när vi har våra artroskola och pratar om. Och det här kräver ju liksom strategier. Jag har ju strategier, jag har artros och så vidare. Jag ska använda strategier. Det kan vara ganska enkla saker. Jag måste få ta det i Kerstin, jag hoppas att det är bra. Men jag brukar ta det när för andra patienter, när Kerstin är med. Jag tycker det är så bra. Och det är liksom, det blir en sån aha-upplevelse även för mig själv. För då sa Kerstin så här vid ett tillfälle, var många år sedan, att när jag har ont, när jag har riktigt stora besvär, så vet jag att jag ska städa hemma. Det står på agendan idag. Och så vaknar jag och så känner jag att jag har fått så jag har ont idag. Då kan man välja två saker. Antingen så struntar man ju städa för att man har så ont. Och så gör man någonting annat som man tycker är mycket roligare. Men då hade du den till, eller har du den filosofin, att när jag nu vaknar den morgonen och har mer besvär än jag kanske har haft den sista veckan, det kan jag lika väl ställa, för att jag får faktiskt ont av det. Och när jag mår bättre, när jag har mina bättre dagar, för så är det ju man tror, så att det går ju. Det är bra dagar och det är lite sämre dagar. Men när jag har en bra dag, då ska jag ju inte ställa. Om man inte tycker det är roligt ställa, såklart. Men då ska jag göra sånt som jag tycker är roligt. Det har jag tagit med mig. Det är därför jag tycker aldrig det är roligt ställa ändå. Men jag tycker det är så otroligt bra, det är så talande för hur vi som personer, jag tror att det här är så vanligt. Du ser det för andra patientgrupper, patienter som har långvarig smärta, funerad smärta och så vidare, som har det här, nej, det här kan jag inte göra och så vidare. Man måste hitta glädjen i sin tillvaro, hitta det här kan jag göra. Och det är det vi försöker att förmedla. Ja, men vi har till exempel en brainstorming, hoppar jag liksom. Vi har en brainstorming där patienterna får säga allt som de har svårt att utföra eller som de till och med har fått sluta att utföra på grund av sina besvär med artrosen. Och så försöker vi då sen tillsammans hitta lösningar, lite teori. Men det finns faktiskt olika strategier som man kan få hjälp av för att kunna faktiskt göra det som man tycker. Det kan vara sån enkel sak som någon sa att jag fick sluta spela golf. Jag hade så stora besvär med mina händer och inte hålla ett golfklubba. Och det var liksom, där fick jag min motion och så vidare. Ja, då var det någon som sa, faktiskt en annan patient som sa, ja det har jag också. Men gick jag till en sån här golfshop. Och så lindade jag om mina klubbor och fick ett mycket bredare grepp. Pang, jag spelade golf igen. Så sådana saker, att hitta de här olika strategierna. Om vi nu ska ta det här med städningen igen, så har jag en trerumslägenhet eller så en tvåklasshus. Så det är ingenting som säger egentligen att jag måste städa allting samma dag. Jo, det är här inne, för när jag har städat så vill jag ha det avklart, eller hur? Då ska det vara skinande rent hela hemmet och så vidare. Men jag får kanske böta, för jag får kanske stora besvär och ökade besvär dagen efter. Men hade jag delat upp det vill säga hade jag planerat och delat upp det att jag kanske okej, jag tar de två rummen idag och jag tar andra rummet imorgon, så hade jag inte kanske fått böta mig ifrån ökade smärta dagen efter. Och det är sånt som inte vi kan lära ut, att nu ska du städa första våningen och andra våningen dagen efter. Utan det är någonting som man måste prova sig fram. För det är allting, alla är ju så enkelt i det. Och det är inte farligt. Det är inte farligt som vi säger, ja men jag är osäker, om vi tar golfen, jag vet inte, det är ett bra exempel. Men om vi tar golfen igen, och så har någon fått sluta för att de får med runt i sina kläder, inte bara händerna, för man måste gå och så vidare. Ja men då får man ju kanske väga in att när jag spelar golf, så mår jag så pass mycket bättre, rent generellt. Få mig runt i mitt knä dagen efter. Ja, jag kan ta det
små aktiviteterna som faktiskt berikar. Jätteviktigt. Och då kommer ju de här orden in, att hitta, att man planerar, man ska undvika överbelastning, göra allting på en gång, dela upp sakerna, att prioritera och variera det man gör är också olika strategier. Det här har vi ju sagt innan, man är inte utsliten, och just det här bråsket med en bra lagom belastning. Fysisk aktivitet och träning. Vi ska inte gå in på skillnaden, för det finns i litteraturen så skiljer man lite grann på det här med vardag fysisk aktivitet kontra vardag träning. Så här blandar vi lite ihop det för att bli lättare. Som ni säkert känner till så är det inte så att vi bara ska träna för vår artros. Utan det har ju allmänna effekter på så mycket annat. Vi pratar om hjärta och kärl, det här man pratar kondition, hjärtat blir starkare, orkar pumpa ut mer blod med färre slag och så vidare. Vi har muskulaturen som överhuvudtaget gör att vi orkar gå längre, släcker till exempel, orkar arbeta på ett annat sätt. Skelettet blir starkare, vi har kanske lättare att hålla vår vikt om vi motionerar regelbundet. Vi kan kanske ta det här, vi kanske inte ska stå förberett, men man kanske kan ta den här gula steken på fredagskvällen och gula rostinen inom mitt liv. Men det finns sådana saker som gör att man lite lättare kan kanske konservera sig vitt om man rör på sig. Studier har visat att fysisk aktivitet har en smärtlindrande förmåga. Vi vet att det frisätts, vid muskelarbete så frisätts det endorfiner. Och endorfiner är ett hormon som finns i vår kropp och som så att säga, har en smärtlindrande hjälp. Så det är andra viktiga saker. Och sen det här med balans och koordination. Det är ju allmänt känt att man får påverka balans och koordination även också med ålder, när man har stigande ålder. Men att man absolut kan träna det. Att vi mår bättre, att vi sover bättre, är andra faktorer som också är positiva när man har en fysisk aktivitet och motionerar regelbundet. Varför ska vi då träna eller motionera när vi har artros? Studier, jag ska inte gå in på alla studier för det blir lite långtråkigt, men här är studier som har visat att kvaliteten, bland annat har Clayford varit involverad i, kvaliteten på bråsket är bättre. Vi får minskad smärta och bättre funktion. Man förbättrar livskvalitet, har man också sett studier på det. Och det blir då framförallt en minskad belastning på det. Ledbrosket var vi inne på, det är det vi vill påverka. Det här som Leif sa, att broskcellerna får sin näringstillförsel, det tror jag faktiskt att du sa. Men själva brosket i sig innehåller inga nerver, inga kärl. Så det är inte det som gör ont. Men i och med brosket inte innehåller några kärl så måste du få sin näring på något sätt. Och det får du via ledvätskan. Och ledvätskan stimulerar vi framförallt inte bara när det sker en kompression i leden och en separation. Det vill säga när vi går. Här komprimerar jag och här separeras, så att säga. Då stimulerar man ledvätskan in till brosket. Men det är mycket annat som också påverkas när vi får artros. Musklerna var inne på, vi får liksom en stelhet i leden och så vidare. Och det är det man vill påverka när man sen då gör den här träningen. Vad ska vi då träna? Jag brukar faktiskt ta den första punkten. Den bästa träningen är faktiskt den som vi har. Vi kan börja där så kan vi sluta här. För det är ju så här, vad är rätt och vad är fel? Än en gång så kan vi inte komma och säga, här ska ni träna och så passar det alla.
träningsgenomgång. Oavsett om man hade ont i nacke, hand eller så, så fick alla göra klättran. Det är visserligen bra, men alla övningar passar inte alla. Så kan man hitta någon form av fysisk aktivitet och träning som passar just mig, då är det allra bäst. Sen kan man givetvis få lite tips och skäl vilka aktiviteter som passar kanske lite bättre. Minst 30 minuter varje dag för din allmänna hälsas skull. Det har man ändrat lite grann. Detta var väl och bo. Nu pratar man lite grann om att man vill få upp för de här 30 minuterna, det spelade ingen roll om jag var ute och gick i den här takten. 10 minuter så jag gick och den handlade lite mjölk och så. Så var det många som tänkte att ja, men nu har jag tagit mina 30 minuter. Och det är inte riktigt så man pratar. Nu pratar man att man faktiskt vill få upp pulsen lite grann. Man vill få upp en högre aktivitet, förstår ni vad jag menar då? En högre aktivitetsnivå. I olika former. Det behöver vara kommunal. Man kan cykla, simma eller jumpa eller någonting annat. Men man pratar mer om den här pulsen. Det faktiskt att bli lite tröttare. För lite högre puls. Det är för den allmänna hälsans skull. Sen brukar vi lägga in. Ja, men lägg då 5-10 minuter varje dag för din artros. Det här är en bild som är ganska talande. Jag kan förklara vad det är, det är du sa. Jag kan inte vara så här och säga ingenting. 24 Fitness, det är en stor träningskedja. Vi har inte liten här svärt, 24-7. Där åker man alltså rulltrappan upp och ner. Men de har faktiskt en trappa. Och det är klart att man kan passa på innan man har möjlighet. När man åker buss, om man åker buss så kan man hoppa av. Men har en plats tidigare, något tillfälle att gå, sista biten ner. Och som sagt, man kan gå i trappor när man har möjlighet till det. Men det är många som säger, jag går på tredje gången, jag går i trappor 7 gånger varje dag. Nej, det behöver man inte. Allting handlar om mig som person och så vidare. Men lite grann det här med att inte vara fel att utnyttja den här vardagsfunktionen. För där får man ganska mycket av. Vad har vi för liksom exempel på allmän träning som vi kan tycka, eller vi kan rekommendera? Ja, det är det med promenader. Promenader är otroligt bra, för där får du den här belastningen. Men det kan ju vara så att vissa inte klarar av att promenera, för att man har så pass ont, så att man lite grann kompenserar. Man liksom går och haltar lite grann. Så, ja, men då är det inte kanske så jättebra att gå i 2 minuter. Eller hur? För då kommer man få ont i höften, ont i ryggen till exempel. Men annars är promenaden, där kan man ta hjälp av stavar. Jag vet, jag har en mamma som jag har med nu, trycker på att hon tycker att stavar till det är fjolligt. Men stavar ger ju en bra avlastning. Och det kan ju göra att jag får en mer normaliserad gång. Cykling. Man kan ta cykling och simning, för det avlastar ju en del av min kroppstyngd. Och då kan det passa någon bättre. Bassäng har vi, och så kan man tycka att skilja på simning. Ja, simning menar vi, eller menar jag med de här vanliga 4 simsätten. Och bassäng är mer att man kan vara i grupp och man kan själv stå och göra de specifika övningar. Men vatten i sig är ju, det kan vara om man har sådana varmvattenbassäng, så kan ju det upplevas också positivt, att man har lättare att röra sig. Styrketräning, anpassad styrketräning, det innebär inte att man ska bli någon djupa dans. Alltså den här, vissa kan göras hur långt som helst, utan att man kan säga att det är när det är rätt eller fel. Utan en gång, vad passar man själv? Och det kan vara att man måste pripa sig fram. Var ligger rullatorn in? Rullatorn? Ja. Den kommer i promenad. För det var jättebra, för det handlar om att alla hjälpmedel, jag tänker att kommer senare till check och sådana saker, att behöver man hjälpmedel, och i min värld som sjukgymnast så tycker jag det är jätteviktigt att man använder hjälpmedel. Och att man använder
man sätter. Så absolut, det är jättebra. Då har man också med sig en bibelplats. Så jättebra. Den här specifika träningen för sina tråser, det kan ju vara att man ska träna en funktion som man har besvär eller som man har lite bekymmer eller som ska utföra. Och vi tar knäläggningen för det lättaste att visa på. Så är det så här att där kan man få en besvär med den, så kan man oftast få besvär om det är svårt att sträcka knäläggningen. Är det någon som känner till det? Ja, ni nickar. Hur många av er, nu samhällsfrågan, lägger en kudde i knävecket när man ska sova för att det blir lite skönare? Ja. Kan ni ta bort den kudden från mig idag? Bra. Varför? Nu står jag här som en lortbull igen. Varför? Jo. Det är jättevanligt att man tappar någon grad i sträckningen, som jag sa innan. För att när leden är lite böjd, då mår man visst. Och har man lite svunna, ja, men då behövs lite, det mår inte bäst, utan det är störst plats i leden, ska jag säga. Och har man lite svunna i knäleden så känns det lite bättre. Ja, men det är lite skönare här att ha lite bra. Men, vad händer med alla strukturer som vi har på baksidan? Och då pratar jag muskler, senor, ligament, kapsel och så vidare. Om jag går på det här knäet så här, då har den här bärkläden lite lätt böjt. 24 timmar om dygnet. Vad händer då, tror ni? Jag stöter. Och då, efter x antal månader, när någon hurtig sjukman säger att så kan du inte ha det, du måste sträcka ut knät. Så blir det genomsnittligt svårare. Så därför, ta bort dem. Ni kommer att kanske sova och sova när man efter det. Absolut. Men ni kommer att tjäna på det. Och då pratar jag om, ska jag förtydliga mig, när man ligger på rygg. Har man besvär med sina knä så kan man ha otroligt ont när man ligger på sidan. Och låter liksom knäna ligga lyfta. Det är helt okej att lägga en kudde däremellan som polstrar lite grann. Men undvik att ha en kudde i knäläget när ni sover. Kände mig som jag pratade till min son tidigare. Det var inte meningen. Men det är jätteviktigt. Ni kommer tjäna på det. Absolut. Okej. Ni som vill, det vill säga alla, kan lägga ifrån er så att ni är så runt i sakerna och händerna. Nu hade jag minst inte här. Nu ska vi göra ett test. Och ni ska försöka. Det här är en jättebra övning som man kan göra hemma. Man kan också testa sig själv igen. Alla som har varit med här känner till detta. Hur många av oss, utan att tänka på det, när vi ska resa oss upp från en stol, gör det här? Ganska många, eller hur? Man tar hjälp av armarna. Det kan man göra. Mycket bekvämare. Så här, om det inte finns armstöd, vad gör man då? Ja, man kan göra så här. Eller man kan utnyttja farten. Det kan vara jätte praktiskt. Men om du säger så här, nu ska vi träna. Nu ska vi prova. Hur klarar jag att resa mig från en stund? Långsamt. Jag sätter armarna här. Ni får själv sätta fötterna om ni vill. Kocka inte med någon nu. Men mycket långsamt går ni upp. När ni kommer upp här, sträcker ni på knäna. Nu kommer det som brukar vara det svåraste. Nu ska ni gå långsamt. Tänk på att det ligger ett ägg i stolen. Ni ska inte krossa det ägget. Men ni ska gå hem långsamt. Ni ska inte bumpa ner i stolen. Gör ni det så hörs det. Bra! Då har vi en blinkar och lampar röd här. Okej. Det här, mina vänner, är en otroligt bra övning att göra. Vad tränar vi? Jo, vi tränar styrka, såklart, i lårmusklerna. Det är en viktig muskel för tårna och besvär på knäna och höfterna. Vad ska vi tänka på?
kallar faktiskt... Vi kallar det kissing knees. Och det här innebär att om man varje gång, när man räcker, gör man ganska många gånger per dag, man reser sig och sätter sig. Och varje gång, 50 gånger varje dag, håller på sig. Så är det en rätt tuff belastning för själva knäleden. Då kan man med ganska enkel mening tänka, okej, så här, vad instruerar jag som sjukast? Du brukar säga så här, tänk dig att höft, knä och fot ska gå i samma linje. Både när man går upp och när man går ner. Då har man en bra kontroll. Det kan vara så här, ja men det här klarar man inte längre. Alldeles och så, man måste ta igen. För när jag gör så här och reser mig upp så får jag faktiskt igen. Det är inte bara det, utan kroppen kompenserar och hjälper till på detta sätt. Det stabiliserar lite grann också. Men då kanske det är så att, ja, jag måste kanske, för att han ska träna detta, då kanske jag måste lägga en kudde. Så att han kan komma och börja högt upp, för då blir det lättare. Så att med en och samma övning kan man öva detta, kan alla ha detta som en hemövning. Jag jobbar en del med elitidrottare. Ja, då kan jag bara be dem att göra samma sak med ett ben. Så det behöver inte vara sofistikerade, flashiga maskiner. Utan det här är en jättebra övning. Då ska man tänka på de här bitarna. Det är inte bara i den övningen, utan i all träning man gör. Tänk på kontrollen. Man kan göra samma sak när man gör trapp. Trappor brukar också vara något som är besvärligt när man har besvärliga från höft och knä. Framförallt när man ska gå ner och belita man inte riktigt på sin stabilitet, sin styrka. Det är också jättebra att träna det. Men man behöver inte börja i den här höjden. Man kan börja gå upp och ner från en telefonkatalog. De finns väl kvar. Finns det inte det? Så, man går upp och man går ner. Man kan börja med på det. Jättebra. Det vill säga att man tränar en funktion som man har svårt att utföra. Det är de övningar som ligger i förespråkaren och att man kan ta med sig. Och gör man de här två övningarna, ta kanske 5 minuter. Man gör det 3 gånger 15 och så gör man det 5, så tar det 5 minuter. Då får man med sig ganska mycket. Och man ser ganska snabbt resultat. För det också. Några frågor om... Ja. Det är lite, du talar om att inte ha vänner ihop, ja. Men det är också, när vi har fickordbesök när jag cyklar, att man ska inte ha vänner ihop heller, utan måste ha isär. Och det är samma ting. Ja, förlåt. Jo, när man får besök när man cyklar, då ska man också tänka på att hålla så att man inte kör med knäna där, så att säga. Och det stämmer, i det här ting man gör ska man tänka på att ha en bra kontroll. För att vi pratar om koordination. Här är jag koordinerad när jag reser mig upp. Och så vidare. Här är jag absolut inte koordinerad. Och den här koordinationen är jätteviktig. Mm. Så bra kvalitet på övningarna. God kontroll. Så att inte vi bara pratar om att yes, nu ska vi bli jättestarka. Vi tar styrkan. För det är inte det vi vill. Det är inte det som är det viktigaste här. Det är faktiskt mycket för detta
muskeln här. När jag går ner här så måste ju den muskeln hålla emot, för annars så ramlar den ner här. Om ni tittar här också oftast, i alla fall när man går, så ser ni att mitt knä i detta läget är ganska långt framför min fot. Så jag får ganska tuff belastning på min knäled. När jag går baklänges ner så har jag lite bättre kontroll. Man kan visa mig lite lättare här. Nu gör jag så här som jag tror alla ser hyfsat på sidan. Om jag reser mig upp härifrån så har jag inte knäna framför mina tår. Det kan för vissa kännas bättre. Det vill säga att man får ingen runt. Sen är det farligt att vara här. Absolut inte. Men jag upplever som alltså rent kliniskt att har man ont så brukar jag instruera. Men tänk på att i början här, att inte knäna ska gå framför fötterna. Man kan säga det lite grann som ett grepp om man står utan stol och så ska jag göra en knäböjning. Det vanligaste sättet som jag ser om jag instruerar en patient så säger jag, gör en knäböjning så ser det ut så här. Med en tösanläggning. Och egentligen är det absolut att man böjer på knäna. Men det är ganska tuff belastning på knäna. Det är oftast ganska ont att stå så här. Men en knäböjning börjar med korrekt knäböjning. Börjar man faktiskt att man böjer i höftleden också. Här. Det är en korrekt knäböjning. Och då ser man genast vad händer med mina knä. Att de är inte här framme. Det kan kanske inte svara på din fråga. Men lite grann positionen på knäna kan vara det lilla. Ja, jag skulle bara säga kort sak när det gäller träningen. Som är, man kan missa om man är stött för en stor. Om man i den sidan som man har ont på, som man kanske är svagast i, då är risken att man står mycket mer på det benet som man inte har ont i. Det klarar man om man tar trappan, klarar man det bra, då måste man träna båda. Cyklingen finns samma problem. Om man sitter på en träningscykel och trampar så kanske man trampar 75% med ena benet och 25% med andra benet för det gör så ont. Och så blir ju det benet som är svagt inte starkare och kommer inte att bli bättre. Man får tänka sig på många olika sätt när man gör den här träningen. Det är faktiskt helt bra. Jag har sett många patienter som inte har blivit bra på träningen. När man penetrerar och går igenom, alltså, vad kan det då ha berott på för någonting? Då dyker det här inte sällan upp, liksom, att man har faktiskt glöm bort att man tränade inte det som man skulle träna, men man tränade mer andra ben. Det här är en vanlig fråga. Hur ont får det? Jag har bara en fråga. Det är så att en gång så försökte jag flytta en bil, men cykeln gick inte så bra. Nej, det är det. Och så jag har en stek här i knä. Ja. Sen mycket lång tid tillbaka. Jag vet inte om det har läget där. Men jag har cykel hemma. Och det är lämpligt att cykla på det. Vi kommer in lite grann. Du säger, nej, det är inte just på ditt. Men du kan säga om du får svar på din fråga. För att den vanliga frågan är, hur ont får du då göra när jag tränar? Och smärta vet vi, det är subjektivt. Jag kan inte säga hur ont du har. Ni kan inte säga hur ont jag har. Så då får man gå till sig själv. Ja, men hur skattar jag min smärta? Och med det menar vi, brukar vi använda oss av en som vi kallar smärtskala. Den kan vara 0-10, den kan vara 0-100. Det måste få lite grann hur man har varit. Men om vi säger 0-10 så brukar man säga så här. Ja, det är acceptabelt att under min träning att jag skattar min smärta på 5. Och då tänker man sig att 0 är ingen smärta alls. 10, och jag förklarar, det är den värsta tänkbara smärtan. Det är som att stoppa liksom handen i den. Om man kan bli av det. Men så kan man förklara. Och då menar man att ja, men upp till 5 och 10 du tränar, det är okej. Sen vad 5 är för olika personer. Men det kan bra sätt att ha med sig. Varför? Jo, på nästa mening så säger man den här ökade smärtan som jag fick när jag tränade, den ska gå tillbaka inom 24 timmar. Förstår ni vad jag menar då?
träna fel sak. Du kanske får hitta någon annan aktivitet som lite grann passar mig. Men om jag någon gång då, tar jag lite för mycket och kanske är här uppe. Och kanske går inte mina besvär tillbaka från efter 3 dagar. Ja, det är helt okej. Det är inget farligt. Det är inte så att man nöser när jag kör. Alltså nu kommer jag förvärra min artros. Absolut inte. Men om du skulle göra det varje dag. Att man hela tiden ökar den här smärtan. Man aldrig får ner smärtan. Ja, men då är det inte okej. Men ibland måste man ju prova sig fram. Och då kanske man kommer över och lite och då, ja, då gör man det. Men då vet jag det till nästa år. Jag blir svar på, det vill säga att ja, du får gärna prova en motionscykel. Om man tycker att man är säker på den, den står stabilt och så här. Klart att man ska cykla, det är ingenting som kan hända. Man kan få ökade smärta dagen efter. Ja, då får jag kanske cykla lite i kortare tid eller med mindre belastning. Det man kan tänka på rent generellt när man pratar cykling, det är att man kan ha sadeln ganska högt. Så att man, när man sträcker ner, alltså om det står när man trampar längst ner, så har jag nästan sträckt knä. Det kan kännas lite mer avlastat. Varför tränar inte alla? Jag behöver inte lägga in pannan och så här skriva. Men man vet att knappt hälften av patienter tränar. Men vad beror det på? Några förklaringar. Tidsbrist, ganska vanligt. Skyller jag själv på ibland. Bristande motivation hoppas vi inte att ni har efter denna föreläsningen. Man har inte tränat tidigare. Absolut en osäkerhet att bara passa mig. Och så där tycker jag, ta hjälp av någon som jobbar med det här. Man har inte en sjukgymnast. Det kan vara på ett gym som känner till som är duktiga, som har duktiga instruktörer och så vidare. Man upplever inget resultat. Det är något som säger. Då brukar vi säga att det är ett medicinskt fenomen. Resultat får man, men det som jag upplever är att många börjar på för hög nivå. Och då får man bakslag. Och bakslag har ni fått så det räcker. Så det behöver man inte få för lång. Så var noga med att börja på låg nivå, jättelåg nivå. För då får man inga bakslag, då får man framgångar. Givetvis rädd för smärta. Det är ett av mina skötebarn, för jag tror att det är många som lever för smärtan. Och hur ska vi hjälpa de personerna? Korta råd och tips. I höft- och knäbesvär som ni borde gå igenom. Undvik övervikt, bibehåll sträckning i höft- och knäbe. Har vi hand med kudden i knäbäcket. Sitta i för långa perioder, där har ni ju snart gått över en. Undvik tunga lyft och kan bära nära kroppen. Det här med skonsam gång i trappan. Frisk ben upp först. Och sist ner. Belasta lagom. Hitta den här aktivitetsbelastningen. Promenera trots smärta. Ja, det kan man. Men om det leder till att man efter 20 minuter börjar gå så här. Det är ingenting som jag förespråkar precis. Men om jag har en käpp med mig. Eller om gator, eller någonting annat, så klart ska man fortsätta gå trots att det är ont. Många uppger faktiskt att det känns bättre när de har gått en insats. Använd hjälpmedel. Behöver man käpp? Motsatt hand. Ska man använda käpp? Här ser man många. Någon som ser Dr. House. Man kan använda en annan teknik. Det vill säga, har jag problem med mitt högra ben, höft eller knä, så ska jag käppa i min vänstra hand. För om inte passgångare så går jag här. Här vill jag stöd. Eller hur? Och så går jag och här vill jag stöd. Så sammanfattning. Det är okej med viss smärta när du tränar. Tänk på 24 timmar sen. Hitta träningsformer som passar dig och som du tycker är roliga. Och träning är smärtlindrande och funktionshöjande. Men träning är också ett livslångt åtagande. Det är en färskvara.
frågor. Ramlar man så är det lite grann
Nu ser vi att det är lunch.